Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Det är morgon, Jesper är ledig idag. Alltså yes, kan dagen bli bättre liksom. Bara att min kille är ledig gör mig liksom hype, glad liksom. Och jag ska göra mig i ordning och jag ska åka till gymmet. För jag har inte ont i magen. Och ja, jag ska träna rygg helt enkelt. Och mamma hänger med. Så det ska vi göra nu, först av allt. Så att det jag ska göra nu är väl typ att välja kläder. Och jag ska tända lampan. Här har jag en låda med träningskläder. Och jag vet inte vad jag vill ha på mig. Om jag ska träna rygg, då är... Jag tror jag vill ha de här tightsen. Från Gymshark. Skitsnygga kan man säga. De får det bli. Det får bli... Sen här har jag tights. Och här har jag tröjor. Men herregud. Åh, den här. Den här är ny. Oj. Jag ser till och med lappen är kvar. Den är också från Gymshark. Jag använder typ nästan bara deras kläder. Visst är den fin? Den är typ lite så här... Beroende på hur man ser på färg så är den lila eller vinröd. Så den är så. Och sån här brottarygg heter det va? Kalas. Det och en sport-BH kanske. Vilken färg ska man ha då? En grå. Den här är också från Gymshark, herregud. Ja, så där. Kalas. Då är det bara att ta på sig och kanske alltså, sminka till mig bara pytte lite. På med kläderna. Och så drar vi till gymmet Stockholm. Ja. Yeah. Gud vad kul. Ja, ni hör att jag är taggad för den här dagen. Yes. Där, nu är klockan 3 och jag är klar, jag har varit hemma och duschat och nu är Mister här med. Och vi sitter, ja, och vi har fått låna hans pappas bil, eftersom inte vi har någon bil. Och så har vi åkt hela vägen till Haninge, till Mio. För vi ska gå in på Mio och kolla på stolar, för det är nyårsafton imorgon och då ska vi ha hem gäster. Och vi vill inte bjuda på nyårsmiddag i soffan, så att vi tänkte att vi ska gå in på Mio och kolla på barstolar. För att göra japansk stil, sitta på golvet. Ja, men alltså vårt barbord är inte ett standard barbord, det är lite lägre, så därför är det svårt att hitta barstolar som är rätt höjd. För att en vanlig barstol är lite för hög och en vanlig stol liksom är way too low. Så att det ska vi göra nu. Yes. Mm? Yes. Open the door. Nu går vi. Alltså den här då. Mm. Gud vad fan. Ser du vad fin vi hittade? Alltså den är... Men är den fin då? Vi måste veckla ut den. Ser ut så här. Ja. Ja. Så tänkte jag, eller vi tänkte, att då kan vi lägga den på... Ja, okej, ja. Alltså vi kan så här slänga den på sängen lite snyggt bara. Ja, men ska vi matcha med en sån här då eller? Nej, den här är ju duven i. Det går inte. Man hör att det är duven i. Ja, visst. Nej, vi kan ha andra kuddar som är finare. Filten var fin. Så, vad tycks? Ja. Ser så sofistikerad ut. Ser så sofistikerad ut? Ja. Tack. Nej, men den här stolen kollar vi på, fast med svarta ben. Yes. Så
Och ser ut sådär. Den är ja. Snygg. Ja, det är snygg. Mycket bra. Nu har vi hittat någonting som är lika högt som vårt bord. Och det är den här. Och så provsitter han. Ja, det här är väl en bra höjd liksom. Sitta och käka. Får jag provsitta en gång? Det får du. Ja. Mm. I guess. You guess? I guess. It's good. Ja, visst. Men det fanns bara en kvar. Vi får köra runt lite. Kungens kurva. Yay. Det är långt. Så där, det blev en stol här. Oj, vad det blåser. Och filten. Och sen får vi åka hela vägen till Värmdö för att hämta tre till stolar. För de var slut här och överallt annars. Så det blir till Värmdö. Hela vägen från Haninge till Värmdö. Men det får bli. Det får bli så. Ja. Fan, vi har ju bil så det gör ju inget. Ja, det är nu klockan 16:30 och vi är på Mio i Värmdö. Och vi ska hämta de tre stolarna till. Nu är klockan 6, visst? Ja. 6. Mm. Och vi är hemma. Från, vi har köpt stolarna, så nu har vi köpt 4 stycken stolar. Och sen, Mr. här har fått ett paket från sitt jobb. Ja. Open it. Ja, ett sånt här Delicard. Skitsmart. Får man gå in och välja lite vad man vill. Ja, och då valde vi en gjutjärnskastrull. Den här. Jättebra. Just. Ja, visst. Den har väl... Jaha, man sätter dit den. Man sätter dit den själv. Man får bygga, bara, man får bygga bara, lite. Jag bara, jävligt svårt att få upp den när den är så här. Jag får inte svära. Nej, man får inte. Living on the edge. Nej, så nu är planen typ att chilla lite och så ska vi montera de här stolarna. Jag. Vi ska göra det tillsammans. Ja, ah, okej, okay, du vill göra det. Ja, det är klart. Jag ska hjälpa till. Det går mycket snabbare då. Mm-hmm. Och ja, det är typ det som händer. Jag är lite trött. Och Jesper är med. Så vi ses snart. Vi ska fixa det här. Med stolarna. Så där hör ni nu klockan 9 och anledningen till att jag hunnit bli så sent är för att jag somnade i soffan och har sovit, jag vet inte hur länge, ett tag. Och Mr. här under tiden satt jag här och han spelade lite tv-spel. Och satt ihop 4 stolar. Ja, Jesper ska ta ihop stolarna själv för att jag var så himla trött så jag somnade. Men jag ska visa er hur det blev i alla fall. Så här. Vi kan tända, jag tänder bara. Blev det. Det är väl rätt fint och stolarna ser ut så här. Alltså blev det bra eller blev det bra? Testa att sätta det. Underbar. Ja, det känns bra. Jag har inga byxor på mig. Ja, men as always. Jag har faktiskt legat och sovit. Ja, när man ligger och sover så har man inte byxor på sig, tycker jag. Nej. Men det var det. Och jag ska hoppa in i duschen tror jag, så jag vaknar till lite för att egentligen skulle jag nog kunna sova för natten. Men att gå och lägga sig typ, jag menar att gå och lägga sig typ, som jag somnade typ vid 18:30 och nu klockan 9 sover jag längre nu. Då kommer jag ju vakna klockan 4 på morgonen, så att nu ska jag duscha av mig dagen. Och så får han spela tills jag är klar och sen kan vi kolla på en film. Va? Så här står alla kartonger. Nu har vi någonting att göra imorgon, Bitti. Jag har faktiskt läst lite kommentarer att du får lugna ner dig. Du pratar väldigt fort, vad jag har läst. Okej, okay, jag ska prata långsammare om det är så. Är det många av er som tycker att jag pratar för fort? För jag tycker att jag pratar ju så här till vardags. Du är stockholmare. Stackars mina vänner och Jesper som jag pratar så fort. Nej, hur? Jag hänger med för det. Ja, men de flesta av mina vänner hänger med. Men det har typ hänt 2 gånger att ni har kommenterat att jag pratar för snabbt. Så att jag vet inte om det räknas. Men hur som helst, det här var slutet på vloggen för att jag är för trött för det här idag, känner jag. Jag orkar inte mer. Ja, men det är bara så det är. Och imorgon är det faktiskt nyårsafton, så då måste jag vara pigg och glad och redo liksom. Ja. Så om du tyckte den här videon var bra så får ni gärna trycka på tummen upp. Och så ses vi nästa. Så till nästa gång. Ha det bäst. Hej då. Hej. Hej.
Looking back when we were younger, sneaking out to feed the hunger.